Om några veckor är det val i Sverige. Från valstugor och torg, tv-apparater och sociala medier kommer partier och politiker att berätta för dig varför just det ska få bestämma över ditt liv. Samtidigt som journalister, tidningar, nyhetsprogram och så kallade experter begraver sig i analyser, utspel och lika vinklade som tröttsamma argument i frågor som någon annan än vi satt på agendan. De skapar tillsammans bilden av att det här är dina val, att det är viktigt att välja och att det inte finns något annat alternativ. Men i mediebruset och de olika politiska partiernas maniska tillrop göms den liberala demokratins största hemlighet i öppen dager. Din individuella röst är betydelselös. Det här handlar inte främst om att bara vara en i mängden, en droppe i ett väljarnas hav. Ibland har din röst bokstavligt talat ingen betydelse när de partier du röstar på inte ens kommer in i riksdagen. Röstar du på de etablerade partierna och blocken från den så kallade åttaklöven så kommer din röst att vara meningslös om ett annat block får regeringsmakten. Även när de politiker du röstar på kommer till makten har du i princip inget att säga till om och inget sätt att se till så att de följer sina vallöften. Vallöften som de ofta varken kan eller vill följa. Eftersom det är i maktens korridorer, påverkas av institutionernas egen maktdynamik och privata ekonomiska intressens starka inverkan. Vårt röstande är också en högst individualiserad handling som är varken effektiv eller bygger någon meningsfull gemenskap, organisering eller infrastruktur i vår vardag. Efter valgippot packas stugorna och affischerna ihop och valarbetarna går hem igen. Men problemen med att betala hyra, ha råd med kollektivtrafik, med dåliga arbetsvillkor eller allt det där andra som sker i vardagen, de finns kvar. Det enda du kan göra, sägs det, är att försöka igen 4 år senare. På det här sättet väljer vi bort våra liv 4 år åt gången. Och det är det här de kallar för demokrati. Valet är ett skådespel där vi låtsas att det vi gör är betydelsefullt. Och de som väljs låtsas att de representerar oss. Det är inte ett sätt att påverka, utan ett sätt att avleda oss. En säkerhetsventil som alienerar oss från att på riktigt kunna förändra vår omgivning. Valet drar uppmärksamhet från det faktum att de intressen som tillgodoses aldrig är våra. Utan det tillhör det få som äger nästan alla resurser i vårt samhälle. Och det som har makten inom institutionerna som skyddar denna egendom. Det är på detta sätt som det allra fattigaste, det mest marginaliserade och mest utsatta kan beskyllas för problemen i ett samhälle som det inte har någon makt över. Oavsett vem du röstar på så kommer människor fortfarande utvisas. Vi arbetare kommer att utnyttjas för vinstsyften på våra arbetsplatser. Våra rättigheter kommer att angripas, våra städer kommer att gentrifieras, land och naturresurser kommer att tas ifrån oss och vår miljö kommer att fortsätta accelerera mot en global katastrof. Inte undra på att våra liv känns tomma och meningslösa, samtidigt som det känns som att vi knappt har tid att leva. Våra kroppar är slits sönder av jobb och stress trots alla våra tekniska finesser. Och våra sinnen blir underminerade av alla ouppnåeliga ideal som medier och reklambyråer försöker sälja på oss. Det är som om någon har slitit ut våra hjärtan och tomrummet har lämnat efter sig blir till en omättlig längtan som vi fyller med konsumtion och eskapism. Vanmakten gör att vi vänder ilskan mot varandra istället för att se hur vårt samhälle utarmas av makthungriga nationalstater och en allt rikare grupp kapitalister som får medeltiden att framstå som en fördelningsutopi. Så tror vi att samhällets problem beror på de som flyr från krig och katastrofer. Krig och katastrofer som ofta beror på just den maktdynamik som också håller oss själva tillbaka. I form av kolonialism, imperialism och cynisk geopolitik. Vissa kanske också individualiserar ilskan och vänder den mot enskilda politiker. Men politikerna har inte makten att göra de saker de säger och ibland även tror sig kunna göra. För att det är inte frågan om att vi behöver byta ut dåliga personer mot bra personer. Det är istället fråga om institutioner vars drivkraft bygger på precis den här hopplösa maktdynamiken. Det är inte enskilda politiker som förändrar institutionerna, utan institutionerna som förändrar politikerna. År med Obama gav amerikanerna ett utökat drönarkrig, en utbyggd deporteringsapparat och en repression av svarta som gav upphov till Black Lives Matter. År med Socialdemokraterna och Miljöpartiet här i Sverige har givit oss stängda gränser, djupare segregation, sålda istället för stängda kolkraftverk,
ökande ekonomisk snedfördelning, inskränkningar i konflikträtten och en fortsatt normalisering av rasism och fascism. Vi kan inte rösta bort den här självgående maktdynamiken. De personer som vi ibland sätter vårt hopp till, karismatiska ledare, politiker som lovar frihet och jämlikhet eller till och med sociala rörelser, är alla oförmögna att ändra dessa institutioner inifrån. Det är inte de sociala rörelserna som vinner valen. Utan valen som vinner de sociala rörelserna. Det sägs ibland att parlamentarismen är dit sociala rörelser går för att dö. Att parlamentarismen är de sociala rörelsernas kyrkogård. Men det är ett uttryck som är orättvist mot kyrkogårdar. De inhyser trots allt bara de döda. De utför inte själva dödandet. I parlamentarismen stagnerar sociala rörelser när de ska anpassas till institutionernas logik. En logik som i grund och botten drivs av en stark självbevarelsedrift. Vi hamnar i en märklig situation där vi passiviseras när vi försöker blidka institutionerna och samtidigt matas med budskap om hur många alternativ vi har. Välj politiker, välj dagis, välj bland 20 sorters olika tandkrämer i affärer fulla med varor du inte har råd med. Välj en av hundratals serier framför tvn när du utmattad efter jobbet funkar ihop i soffan. Välj skola, välj försäkring, välj en pensionsfond, välj en bostadskö. Det här är inte valfrihet. Vi är fattiga i överflöd och ensamma i mängden där vi översköljs av en oändlig ström av icke-val som i själva verket utgör väggarna i det fängelse vi lever i. Det är som att vi är i en enkelriktad järnvägstunnel på ett accelererande tåg. Men det behöver inte vara så här. Vi kan istället välja varandra, välja solidariteten, välja gemenskapen, välja att tillsammans göra skillnad direkt i vår vardag. Att direkt i den vardagen börja bygga något meningsfullt, hoppgivande och vackert. Vi kan välja att organisera oss i radikala fackföreningar som omedelbart flyttar fram våra positioner och inger oss med självförtroende. Vi kan organisera oss mot hyreshöjningar i våra bostadsområden. För bättre tillgång till kollektivtrafik, mot utvisningar, för fri tillgång till vård, mot rasism och fascism, för miljövänlig förvaltning av alla samhällets resurser. Och med vår självorganisering blir alla dessa kamper inte bara ett sätt att vinna bättre förhållanden här och nu, utan också grunden på vilken vi kan bygga ett helt annat samhälle. Vi kan spåra ur verklighetens tåg och köra rätt in i bergväggen, för bakom muren finns en strand, en skog, en sommarbris. Bakom muren skriker våra hjärtan ut sin längtan efter oss. Sin längtan efter mening. Där makten bygger murar kan vi riva dem. Där de inhägnar hela världen kan vi öppna upp och göra gemensamt. Där de försöker utnyttja oss på arbetsplatser kan vi istället tillsammans göra motstånd. Där de tjänar på att äga hus kan vi vinna makten över våra hem. Där de utvisar människor kan vi ställa oss upp på planet och säga nej. Där de vill avleda oss genom att be oss snällt vänta till nästa val. Bygger vi istället en sprudlande rörelse som dansar likt en svart tråd genom alla dessa kamper, utan att låta sig fångas av institutionernas spindelnät. För i vår mångfald har vi något gemensamt. Vår strävan efter frihet. Vår längtan efter meningsfulla liv. Det här är ingen utopi. Det håller redan på att hända runt om oss när människor tappar tron på politiker och andra som säger sig kunna lösa saker åt oss. Insikten att ingen kommer göra det åt oss kan kännas tung. Men den är också befriande. För den leder oss mot det enda riktigt hållbara alternativet. Vi kan göra det själva. Bara när vi själva har kontroll över våra liv kan vi införa den förändring som vi tror kommer göra dem bättre. Det här är inte bara möjligt. Det är också helt nödvändigt. Så varför väntar du på valet? Valet väntar inte på dig.